Det är den 28 december 22.50. Ja. Klockan 22.50 alltså. Ja. Idag tänker vi visa våra julklappar 2018 från julafton. Och som vi ser så har vi väldigt mycket. Inte så mycket då, men... Nej, ni ser inte det. Men... Nej, men ni ser inte. Men jag har väldigt mycket här. Ja, jag ska visa mina sen också. Ja. Men de är i mitt rum. Jag orkade inte ta hit dem. Nej. Vi får och det, efter det så avslutar vi den sen. Jag gick ens rum där borta. Nu börjar vi och visa våra första julklappar. Det är ett nattlinne. Vi har fått ett till, en blå. Och på denna, men på denna står det Team Rudolph. Ja. Två horn här liksom. Och sen har vi, vill du börja med, börjar vi med våra pennor som jag har fått ut av farmor och farfar. Vi börjar med pennor. Ja, mina pennor. Ja, jag fick inga såna. Och då har vi en grön, lite ljusgrönaktig. Det är lite olika motiv på, om ni ser det här liksom. En har ögon på, så står det lite saker så liksom. Och det är lite olika färger. Lila, orange, blå, grön. Sen har vi fått en till av farmor och farfar som jag har fått. Ska jag lägga ner då? Ja, gör det. Och det är då att jag har fått, och Angelica har fått också en radio, fast hon har inte fått en radio, men hon har fått en bluetooth. Jag kallar det en liten. Ja. Och den visar vi sen. Sen så har du fått en till grej. Utav från... farmor och farfar, ja. Som jag också har fått, vi har fått varsin. Ja, den vill inte visa någon som gick idag. Och det är en... Kan du ta? Ja, gör det. En karaoke-mikrofon som man ansluter till bluetooth. Och så laddar, och så kan man ladda den här. Olika utslag, och jag tycker inte på dem bara. För jag låter sjukt. Då har vi två olika ut... med sladdarna som jag har här. Ja. En liten och en stor. Så håller man inne den så, det tjuter. Och det vill vi inte göra. Tyvärr så vill vi inte göra det, för då får vi inte så glada. Och sen så kommer ljudet ut här, för det är en högtalare. Två ställen. Ja, och där. Två ställen, båda ställena så, här. Ja. Så sätter man på en låt på en karaoke-app som man installerar på telefonen. Då kan jag visa vad appen heter. Man kan ju installera så här. Ja, men det finns flera olika liksom. Och så ska jag visa på min mobil. Så här ser bakgrunden ut. Det är jag och mamma. Och så öppnar vi. Går in på en mobiltelefon som vi kan ringa. Så ser den ut då. Så går vi ut och så går vi in på in på appar. Och så finns den inte. Men den heter Sing Karaoke. Och jag kan söka på den på Play Butik. Och så finns det. Och jag kan börja med andra så länge. Medan jag gör det här. Ja, och vi tänker inte liksom demonstrera. Eller alltså visa för er. Eller sjunga karaoke för er. För att jag är ju lite hes. Som ja, och hon är hes. Jag vill inte tappa rösten. Det är inte så jättekul. Eller? Nej. Här har vi lite smink. Det är lite läppglans. Det här fick vi av mamma, ett helt stort liksom paket med, alltså med alla de här sakerna i. Eyeshadow, alltså ögonskugga. Och nu ser jag bara så. Då kan jag inte söka upp den just nu, så vi får göra senare sen. Så har vi mascara, två stycken. Eyeliner. Tre Vi, stycken då, olika. Och det har jag fått ut av mamma. Sen har jag fått en till. Av mamma som bara hon fick, men sminket fick jag också. Så ser det ut. Sen då så ska vi visa. Fick... Vänta, jag ska. Och ser den ut. Den är glittrig och den heter
Crazy slimy pre-made slime. Sen fick vi av våran lillebror en chokladkaka. Den har vi redan ätit upp. Ja, vi älskar choklad. Så, att, ja. Så penslar fick vi. Ja, och sen en från våran pappa. Då fick vi en nyckel. Ja, vi fick en nyckel. Det var det vi fick. Ja. Nej, skämta. Nej, men vi fick alltså en kassaskrin. Ja, och så nyckel, två nycklar, men den ena nyckeln är hos farfar. Sen fick vi detta som ja, med doft av kokos, body wash och body lotion. Sen så fick du grejer av mig. En. Nej, jag fick två. Och vilken då? Det kommer jag inte ihåg. Nej, nej men skitsamma. Och sen har vi en sån här liten som står lycka är att ha en syster som du. Jo. Och den ser ut så här. Och du fick en giffeltavla med också. Ja, men det kan jag visa sen. Självhäftande giffeltavla. Ja, som är på min dörr. Sätt upp. Och sen har jag fått en sak till och det är målarsak. som står måla en massa... Ja, jag vet inte vad det är. Skitsamma, men det har jag fått. Nu går vi till mitt rum. Vi ses snart igen. Nu är vi tillbaka igen i Angelicas rum. Ja, i mitt rum. Då ska vi se. Förlåt, men du kan inte sätta dig på ett bättre ställe, eller? Mm, nu ska vi vänta här. Ja. Det här är ju den karaoke-mikrofonen som vi, ni såg oss visa upp för. Så här i en sån här förpackning är den. Och så tar man upp den. Och då är det i... Ja, i denna. Nu var det tydligen lite svårt att få upp. Är det någon mål? Ja, i alla fall. Och sen har vi en till dörrfärga. Vilken dörr? Ja, men den är inte sen. Sen så visade Jenny inte sin sån... ja, du får ju berätta vad det är. Det är radio. En radio. Som man heter FM. Och så finns det lite AUX, eller vad är det? AUX, Bluetooth, radio och sånt. Och så lite man kan höja på den. Och sen efter det så ja, man kan ha sin mobil och när man har Bluetooth. Nu blir det lite mörkt för mig. Så. Nu får ni se hela den här. Ja, nej, nu ska jag visa lite saker som jag har fått, som Jenny inte har fått. Hon fick ingen sån här, det är en Bluetooth-högtalare. En liten sån som man kan sätta fast för det finns en sån här. Men den funkar den är, inte. Nej, den är inte så jättebra. Sen så finns det en sån här. Som man kan liksom haka fast i grejer. Det är den. Jag tycker den är jättebra. Sen är det detta kassaskrinet då. Som vi fick av pappa. Jättebra, säkert. Sen så... Vänta, vi kommer tillbaka. Sen... Alltså, jag tycker det är lite dåligt ljus här. Så. Sen så fick jag en blender. Av pappa, en sån här mixer. Som jag vill ha länge. Sen är det ju... Det här är den boxen som sminket har i. Det var lite mer grejer i så här. Men ja. Och jag älskar den för den är så här glittrig. Så. Nu ser jag det. Ja, jättefin. Sen så fick jag lite lera. Sån här pärllera. Så här... Liksom. Oh, men... Aj! Röd, blå, vit och gul. Sen...
så kommer Jenny här med lite grejer. Det här är en fin tröja som jag fick av pappa. Jätteskön material, så är fleecetröja typ. Mm. Ja, inte här. Reflexgrej, jättebra att ha ute när är mörkt. Och nästa fick hon en sån här som jag jacka, fick. Bara. Som Jenny inte har visat. Sen så har vi den här. Den har jag också fått. Och den kan jag gicka måla på. Den här. Och den här vet jag inte vad vi fick ut i veckan. Den här har vi fått. Mamma. Fick vi den här utav? Jag vill att vi ska måla lite. Mm. Nej, men, ja. Och sen så pratade det, jag om... Det. Ja, om den här pratade jag om. Lite vattenfärger. Mm. Så kan man öppna denna boxen här. Då är det... Ja. Då är det... Två penslar i. Och två såna här... Burkar man kan ha vatten i. Ja, jättebra. Sen av syrran Jenny Törnlund. Ja, det är jag här borta. Hennes kanal. Så fick jag en parfym. Denna. Look at me for woman. Är det parfym? Nej, jag vet inte. Jag kan inte franska. Ja. Tackar. Ja, nej, men sen så fick vi en mössa också, men den är ju nere och ja, vi vill inte gå ner just nu. Mm. Och då var det något mer. Nej. Nej, men till nyårs. Jo, det var den här, vänta. Mm. Den här så. Denna. Det var den jag menade. Nattlinnet. Det står make your own magic. Ja. Och det var allt för oss. Men idag. Vi tänkte visa lite saker som vi tänkte ha på oss på nyårsafton. Mm. Då har vi köpt lite lösningar. Ja, och vi får hämta snart. Kort. Jag har mina här i mitt rum. Så vi köper... Ja, vi köpte detta på Hemkompaniet i Tibro. Hur kommer det att lägga? 15 spänn. Mycket fina. De här. Ja. De här som sagt. Stjärnor på. Och de här. Ska Jenny ha. Blommor. Sen så har vi detta nagellimmet som man får köpa till 15 kronor. Ja, detta är det nya. Så jag är det gammalt här. Men töm inte, eller vält inte ut denna på golvet. För jag kan säga att det är väldigt svårt att få bort. För jag råkade göra det en gång här. När jag skulle sätta på mig lösnaglar. Det var inte så jättesmart att göra det på just det stället. För jag råkade välta ut limmet och det går inte att få bort. Nu är det en stor vit fläck där. Inte så stiligt kan jag säga. Som man kan säga, jag har lite erfarenhet av det där. Så att, gör det inte. Och sitt inte på... Alltså, ha inte dina naglar... Sätt inte på lösnaglar på ditt nattduksbord. Eller ja, du ska inte sätta på... Nej, men skit i det. I alla fall, gör inte det. Men... De här... ja, ni behöver inte... Ja, men och sen så är det... Detta. Då bara penslar man på. Lim på sina... riktiga naglar och så sätter man på lösnaglarna. Det var redan väldigt svårt att få upp, men ja. Och så är det de
här som jag har. Sen ska jag berätta lite om denna. Den är 30 meter. Så man kan säga att man kan måla rätt mycket. Men det var allt för den här videon. Vi ses.